TV-gojset presenteras av Husbilar i Pukavik, Acromacy Media, Netcomp. Per Joos, sommaren är över och du är tillbaka i Mörrum. Har du haft en bra sommar? Mycket bra sommar, det har vi väl haft i hela Sverige, men för att vara lite längre norrut så har det varit otroligt bra. Vad har du gjort för roligt i sommar? Ja du, det har spenderats en hel del tid på golfbanan faktiskt. Sen har jag väl försökt att hjälpa mina föräldrar lite grann. Det har varit något byte av tak och lagt tak på någon altan och sådär, men spenderat lite tid med mina barn. Sonen har flyttat till egen lägenhet så har haft lite grann att göra där, men huvudsaklig syssla har varit golfbanan. Och nu är du tillbaka här i Mörrum. Tredje året du är, eller 2,5 har du varit här. Har du märkt någon skillnad i föreningen? Ja, det tycker jag. Jag tycker att vi blir proffsigare och proffsigare. Vi är där i sommar, har vi haft gemensam sommarträning. Jag tror att de här bitarna är väldigt viktiga. Jag tycker att vi har ändrat träningskulturen även för de yngre spelarna. Om man vill bli hockeyspelare i Mörrum när man är ung, så måste man ju, då kan man ju inte träna mycket mindre än vad man gör i Gävle till exempel, eller i Jönköping. Man måste ju träna lika mycket. Så att den biten tycker jag vi verkligen har utvecklat. Sen har vi väl i takt med, tycker jag, allting runt omkring med material och resor. Så det känns som att mer och mer kan man koncentrera sig bara på ishockeyn här. Hur ser det ut på spelarbyten i år? Märker du någon stor skillnad med det lagbygget ni gjort i år jämfört med tidigare år? Men vi har, det är ganska stor omsättning är det ju. Det är ju, jag tror det är 8 nya. Så att det kommer väl att ta lite tid att få ihop det. Men jag kommer ihåg när jag kom hit första året och det snacket var att vi var så bra. Och jag tycker att jag hör lite grann av det snacket nu. Vi är så bra, vi är så bra. Vi var inget bra. Att vara bra i hockey det är dagsfärskt liksom. Det kan man inte, man kan inte leva på några gamla meriter. Då äter någon annan upp en. Så att det där har vi haft uppe till diskussion en gång hittills med A-laget och kommer säkert ha det fler gånger, för är man inte där varenda dag, då är man inget bra. Är det någon speciell spelare som du har kämpat för det här, eller du har låtit Mattias sköta hela biten? Nej, naturligtvis har vi samarbetat och pratat med varandra väldigt mycket. Nu var vi ju klar med ganska mycket tidigt, så att det vart väl en lugnare sensommar för oss båda, framförallt för Mattias då. Men nej, jag tycker att vi har vänt och vridit på olika grejer och olika karaktärer. Det är ju inte bara hockeymässiga orsaker till att de är här. Det är också karaktärsmässigt har vi också letat vad vi behöver och vad vi tycker vi behöver för att gå framåt. Hur ser träningsupplägget ut just nu? Ja, just nu så är vi på is. Vi kör fys före måndag till torsdag den här veckan och så fysis och sen spelar vi match på lördag. Första träningsmatchen Tingsryd hemma lördag. Vi har ju fått lära känna dig Per som en trevlig och ödmjuk kille sen du kom ner här i Mörrum. Det finns olika uppfattningar om dig som hockeyspelare. Kan du berätta om din egna hockeykarriär? Hur var du som hockeyspelare? Ja, jag var väl en spelskicklig. Lätt för att spela. Duktig passningsspelare. Lite sämre på rören. Och sköt väl inte heller särskilt mycket. Hade väl ett helt okej skott, men passa hellre. Så att i stora delar är det väl så. Sen när karriären blir lång, då blir man ju skadad. Då emellanåt är det motigt och tungt att träna. Och kan jag tycka, men större delar eftersom man har haft den turen också. Att man har fått prova på NHL och man har fått vara med landslag med olika längder emellan. Då. Och det är ju så att man kommer ju inte dit om man inte tränar väldigt hårt redan då. Det här med att Som man säger att de tränar ingen så spelar de. Men så, det såg inte ut så. Ska man vara ledande spelare på vintern, då blir man tvungen att vara ledande spelare på sommaren också. Så har det varit nu i alla fall sen början på 90. Alltså, så har det varit så. Kan man se någonting av din roll som ledare i det sättet du var som spelare? Jag tycker väl inte det kanske. Det har nog mer att göra med mig som människa och vilka ledare man har haft och som man har tagit intryck och som man har tyckt varit kanske de bästa ledarna man har haft, om man säger, under en karriär.
Jag tycker att jag har haft några riktigt bra förebilder som... Och sen har man ju naturligtvis haft den andra sidan då, som inte passar mig och ja, som människa och person då, som spelare. Det är ju som det är. Det är liksom en, själva ledarskapet som man har varit med under olika ledare, så tycker jag att det speglar mig mer än som spelare. Kan du nämna några namn på tränare du har haft under åren som vi kan se i dig idag kanske? Ja, Roger Melin tycker jag lite grann. Hans filosofi och hans sätt att, om än lite tillspetsat kanske. Jag hade en kille i New York som tyvärr avled i cancer sen, som heter Roger Nilsson, som var väldigt bra. Fick aldrig vara med och vinna något tyvärr. Och sen hade jag ju Stigge Salming när jag kom till Brynäs som ung. Och det var otroligt bra ledare, klart och behagligt liksom. Även om man kunde uppleva någon som hård och elak, men höll verkligen på sitt. Sen kan jag också tycka att hela min tid i Brynäs, där Brynäs är ju ett ställe där spelarna får ha synpunkter, åsikter, där dörren alltid har varit öppen och där ledarna alltid har frågat, vad tycker ni, hur är det, hur känns det? Det är inte allt som man jämför med andra elitseriställen där tränaren ska bestämma. Så har det aldrig varit i Brynäs, och det har aldrig varit någon framgångsrik när de ledarna har varit i Brynäs heller. De har ju fått lämna. Så jag tycker att den fostran också som spelare i den föreningen också speglar mig som ledare. Nu har du varit tränare i några år här. Vilket ser du tillbaka på helst när du är gammal? Är det tränarkarriären eller spelarkarriären? Ja, än så länge är det ju spelarkarriären. Men man ska ju komma ihåg i det här, tycker jag, det kan lätt bli hysteri kring det här och man behandlar folk olika. Men först och främst så är det ju en idrott vi håller på med, om man ska tycka att det är roligt och allt det här. Men sen är det ju också få förunnat att få jobba med sin hobby och med en idrott alltså. Hur ser du på säsongen som kommer här, Per? Har du satt upp någon målsättning i laget eller gör ni det tillsammans? Eller hur ser det ut här? Ja, det gör vi tillsammans lite senare här, längre fram när gruppen har varit tillsammans lite mer. Vi vill väl gärna ta ytterligare ett kliv från det vi var i fjol, men samtidigt ska vi komma ihåg att vi bytte ut ett lag som åkte ur och så fick vi Tingsryd istället, så serien är ju stenhård. Och vi har ju sett under... Ja, första året var inte så mycket, då var vi avsågade när jag kom, men som förra året, vilka små marginaler det är, och Nybro fick skador och bomma helt. Så det gäller att man har lite flyt också, för i Division 1 här har vi ju inte de här breda trupperna som elitserien har heller, utan det gäller att ha lite flyt. Ja, men vi fick Kigan skadad tidigt, inget bra för varken oss eller Kigan då, men vi räddade ändå då till slut, så att... Ja, det gäller att ha lite flyt. Vi vet hur tajt det kommer att bli och nu försöker vi förbereda oss fysiskt. Det har gjort en längre tid för att vi ska hålla ihop här och orka hela vägen. Jag vet att det skrivs på både internetsidor och pratas runt omkring i Hockeysverige att Mörrum gör en storsatsning inför detta året. Men det är väl ingenting som klubben kan stå för, om jag har förstått det rätt. Men hur ser du på det? Är det en storsatsning eller har vi haft tur med värvningen år, eller hur tycker du? Ja, det är ju ingen stor satsning heller, utan Mattias har ju som vanligt håller han ju i kulorna, utan det är väl, jag tror att tack vare att vi gick lite bättre i fjol än året före, folk vill komma och spela hos oss. Det är ju lite folk som bor här nere, så att skulle man rakt av jämföra budget och pengar här vad vi har värvat för, så tror jag Mattias inte, han kanske inte ens är på övre halvan i serien. Om du får tippa topp 4 som går till Allettan Division 1 F i år, vilka tror du går till topp 4 då? Det tycker jag är svårt. Jag tror, det känns, om man tittar bara på ett papper, som Kallinge, Olofström, Tingsryd, Nybro, Mörrum ser starka ut på papper. Men sen tycker jag att Pantern har gjort en riktig... Också om vi ska säga en satsning med folk som har velat flytta hem och det. Så jag tror att serien blir hårdare än någonsin alltså. Hur tror du om er egna chanser att gå till Allettan? Nej, det är ju svårt att bedöma. Vi har inte spelat en match. Jag tror vi ska ligga lågt med förväntningarna överhuvudtaget. För det var ju lite det här snacket i fjol. Och
Jag tror inte att det gagnar. Jag tror inte att det gagnar Mörrum på många år att hålla på och nöta ut i det här. Va? Jag, det är väl klart, jag kan förstå om sponsorer vill höra det, men det, då helt plötsligt så skulle man ha otur då få två man skada, då är det fiasko vid jul. Och jag tycker att serien är för tajt för det. Jag tror inte alls på visst vill vi ha slåss om det, men att vi skulle vara något gjutet alletta lag, det vill jag inte påstå. Det tror jag inget av lagen är i serien. Om jag tolkar dig rätt så kommer vi få se ett Mörrum detta vintern som kommer gå till jobbet varje dag och ge 100% varje dag. Absolut, annars det, där har vi mycket att lära av fjolåret. Att vi, där tycker jag också att vi har uppgraderat oss med karaktärerna och spelarna. Att vi känns mycket mer sugna år, mycket mer sugen på det dagliga arbetet. Och då brukar slutprodukten bli lite bättre också. Tack så mycket Per, jag önskar dig lycka till denna vintern och vi kommer förhoppningsvis ses framöver. Ja tack, det kommer vi garanterat att göra. Titta här då. Jag har kört här hela natten och sankat. Alltså, du vet, detta är helt oerhört. Ja. Men, detta är vad jag kan göra. Ja då, vi kör. Det blir tårt. Ja.